Ja, men vi är redo. Se vad det här går ut på. Bam. Press start. Start game. Password. Training mode. Options. Biographies. Vi måste ju kolla det här först. Difficulty medium. Music. Play mode. Fails. Number of fails. One. Okej. Okay. Så A-button är attack. B-button är interact. Och select-knappen är special. All right. Biografi. Jag vet inte. Favorite quote. Vem ska vi spela, Wesper? Har du någon... Han har ingen quote. Va? From nowhere. Trademark finisher. Det här Warzone ser lite annorlunda ut. Ja, kanske. Stone Cold Steve Austin. Den har vi, han vet du. And that's the bottom line. Because Stone Cold said so. I'll put my book. Stone Cold ska jag vara. Artist formerly known as Goldust. Triple H. Man, just det. Owen Hart. British Bulldog. First I bark, then I bite. Ahmed Johnson. Undertaker. I am the Lord of Darkness. Shawn Michaels. Okay. Jag ska bara gå in och kolla här igen. Select-knappen är special, okej. Okay. Winner, winner, chicken, Undertaker! Challenge. Okej, okay, så det måste ju vara den. I guess this is the main game, Mule. Because it can't be versus, it shouldn't be tag team. I guess the cage is an extra mode. So that should be the game. Doesn't seem like we have a manual on this game on the GB manuals. Sluskfan skriver, dags att faga mig i kameran och sen slår jag bort aftonen. Tack för Q-stream. Jajamän, tack för att du kollade förbi Slusk. Vi har det så sköj så vi drar igång. Jag hade inte räknat med att spela det här idag, men... Men vi är på gott humör, inklusive Wesper som har valt spelet. Så då är det bara att köra. Choose a wrestler. Stone Cold, sa vi va? Stone Cold. Steve Austin. Ja. Gammalt spel om The Rock heter... Ja, just det. Precis. Jo, men det är på Game Boy. Det är gamla grejer vi spelade. Okej, okay. Current password. Ja, men det har vi... Det fixar vi. Ja, okej. Okay. Så World Champion är Goldust. Aha, det blir som Mortal Kombat. Att man har liksom... Vi ska ta oss igenom de här. Jävlar. First I bark, then I bite. Ah, oh jävlar. Okej, okay, hur gör man? Select. Nej. Vänta, jag fattar inte. Vem gör vad? När ska jag... Ställ dig upp då. Ja, men ställ dig upp. Åh, jag fattar inte. Hur ställer vi oss upp? Oh, Jesus. Det här går inte bra. Select. Start. Två knappar samtidigt. Kanske var. Gå upp. Men gå in i ringen då. Okej, vi får ingenting gjort alls. Inte en attack jävel jag har fått iväg. Vi förlorar. Okej. Okej, så två knappar är lika med... Okej. Okay. Två knappar verkar vara att ställa sig upp. Kanske, jag vet inte. Jösses. Känns som att vi behöver en manual. Jag får inte någonting gjort alls. Såg ni den? Hur kommer jag ut ur grepp då? Oh jävlar. Alltså jösses.
De är relentless. Alltså, jag fattar inte vad man gör det ens. Ja, det verkar skönt att det löser mig i alla fall. Okej. Nu ska jag testa bara använda D-paden. Han är bra. Ser ut som han är bra. Min sagt. Men ställ dig upp. Okej. Nu ska jag bara använda A-knappen resten av matchen. Ska vi se om vi får någonting gjort. Där har vi det. Nej! Men vi får ju inte gjort. Lukta os. Ja, men jag vill testa den där igen. Den där osten såg bra ut. Men okej, okay, vi ska se om vi kan hitta en manual till den här. WWF. Vi kan ta continue där. Warzone manual. Gameboy. Are they holding a button and pressing a direction? Ja, spritesen är snygga och allting och sådär. Tack, Ragavit. Holding a button and pressing a direction. The direction is what triggers the move, not the button. For example, you hold attack and press up to do a frog. Okej. Okay. Tjena, Niklas. Start game. Challenge. Steve Austin. Okej, nu är det helt andra. Jag fattar inte ens hur man spelar spelet. Om jag förstår texten rätt. Men alltså, släpp mig! Nej, jag fattar inte. The whole titty twister. Ja, tack Tyrolore. Hoppas det gick bra med det du skulle fixa. Det där är så jävla. Det går inte att undvika dem ju. Nej, jag fattar inte hur man spelar spelet. Warzone till Game Boy.
Most of the moves, besides the few basic ones, are done by holding a button and pressing a direction. The direction is what triggers the move, not the button. For example, you hold attack and press up to do a frog splash when you're standing in it on the top turn buckle. This is awkward for the following moves can be done by anyone. Standing, normal punch. Grapple into tie-up. Interact. Opponent is... Okej, vad har vi här nu då? Kick out. Interact plus upp. Så B och upp är för att komma upp ur ett grepp. Grappled into tie. When you control, when you have control of your opponent and grapple, it's considered a tie-up. Once you have a tie-up, kick the stomach up, headbutt left, vertical suplex, attack och upp. Okej. Tid kväll, kul att man kollar en stund. Tack för GG på FFL3. Tack så mycket, Burkman. Ja, airtimen på de där är inte att leka med, så. Hej, välkommen till streamen. Jag får inte iväg en attack. När de håller så här tror jag... Fan. Så jag fattar inte. Grapple into tie-up. When you have control of your opponent in a grapple, it's considered a tie-up. Once you have him in a tie-up, the following moves can be done. Oh, there's a break-up here. Kick the stomach up. Headbutt free. Jag fattar inte om man ska masha eller vad man ska göra. Kolla, nu kommer han flyga. Nice. Men ska jag masha D-padden, eller vad är det som är grejen? Jag kan inte bara hålla inne D-padden, det är ju jättekonstigt. Jag får inte iväg en attack. Jag fattar ingenting. Är det något stensaxpåsesystem som gör att man måste välja rätt grej, eller...
Vad ska jag göra när de håller mig så där? Grapple into a tie up. Break up. Ja. Jag fattar ju inte ens hur jag attackerar. Wrestlingspelen brukar vara ganska, alltså, överkomliga. Typ Superstars är asnice. Men när man inte ens fattar hur man får iväg en attack, liksom. Om jag bara snurrar på, om jag tar tag i dem. Om vi bara snurrar på D-padden eller något sånt här dumt. Okej, det där gjorde vi. Okej, ingen aning om hur. Som gröna smurfar, de kan få en annan färg om du vill. Tror du ser på dem när de håller händerna? Grönt är skönt, ja. Och när du får övertaget så gör du en random riktning på... Om när du får se en random riktning på D-padden av, okej. Men de får ju allt övertaget. Hur initiatar jag en tie-up? Se. För nu är det bara en text jag hittar. Jag ska se. WWF
Warzone Manual. Jag skulle vilja hitta den riktiga manualen. Men det är säkert ingen som har skannat den. Warzone. Fans of fighting games versus wrestling games need a little practice. The move system is based on fixed directions. Left is always left, no matter how you're facing. It's not like a fighting game. Most of the moves, besides the few basic ones, are done by holding a button and pressing a direction. The direction is what triggers the move, not the button. For example, you hold attack and press up to do a frog splash when you're standing on top of the turnbuckle. This is awkward at first, but it takes some time. The following moves can be done by anyone and are listed in the game's manual. Standing normal punch, ja men precis. Och swimming, ja precis. Så när vi står, då ska vi trycka på B för att göra en grapple. Så det är steg ett. Vi måste trycka på B-knappen för att ta tag i motståndaren. Opponent is down. Elbow drop. Leg drop. Body. Ja, precis. Press pin är special och down. Cage move. Cage har vi inte. Turnbuckle moves, det är när man står på stolpen antar jag. When you have control of your opponent in a grapple, it's considered a tie-up. Once you have him in a tie-up, the following moves can be up. Vi kommer satsa på att få in en body slam. Ha, tack så mycket belysning. Lycka till med städningen. Vi syns i veckan. När man trycker på B, interact, det händer ju liksom. Det är inte så att han gör en move som visar att nu försöker jag ta tag i dig. Utan här är A-knappen. Så om vi mashar på B så fort vi inte tar tag i han. Där fick vi tag på han. I ryggen.
We did a thing. Ja, det är bara förlora. Vi måste, alltså jag fattar inte ens hur man spelar det här spelet. Undrar om vi ska, det är lika bara förlora här. Undrar om vi ska trycka på B till vi får övertaget där som Koltrassen nämner. Halvtimme, jag fattar inte ens hur man spelar spelet. Har handkontrollsknappen gått sönder på B eller vad är det som händer? Det kan ju vara värt att koppla in en annan handkontroll. Det ska ju inte ha hänt, men... Jag menar, B är interact och det händer inte... Ja, nu lyckades vi... Ja, men där trycker jag på B, så det... Ja, nej, det... Tror ändå K-trassen har någonting där, att man kan se vem det är som har övertaget. Kräver dock lightning reflexes. Are you still around, Mule? Because I know you've beaten this game. And I can't even hurt the first opponent. I don't understand anything. Yeah, I'm pretty... It's you or, let me see now. It's you or E-Bloody Candy, I'm pretty sure. Portable pleasure. Warzone. Yeah, you've beaten this game, Mo. It took you 48 minutes. Use the cheese. And Undertaker. So yeah, you beat it in 48 minutes. I haven't gotten past the first guy in 28 minutes. I wonder if we can use this. Can this be the cheese? Yeah, you found the cheese, apparently. I'm gonna see if it has with this. Let go of me. Because I can't even get regular attacks on the dudes. Why won't you climb up? Nej, jag fattar ingenting, Empress. Jag kan inte göra någonting i det här spelet. Motståndaren är på mig som ett klistermärke och jag fattar inte hur man spelar det. Men hur, jag gick ju upp på pelaren förut. Släpp mig. Står du hur man klättrar upp på det, eller?
Climb the corner. Interact plus... Okej. Okay. Diagonal. Oh, it makes sense, I guess. Shoo! Is this the cheese? Let go of me. In every wrestling game, you're supposed to mash. Why don't you mash in this game? Vad hände? Jag fattar ingenting, Jonken. Inte ett... Varför får jag gå upp ibland och varför får jag inte gå upp ibland? Ah ja. Kan du ligga där ute? Ingen aning om vad jag gjorde. Det är helt omöjligt. Ah, yeah, söndag. Och tjena, Rico. Alltså, det... Ibland får jag gå på pelaren, ibland får jag inte gå på pelaren. Det ser ut som en gammal gubbe som är ute och joggar för fan. Kommer det spännande det här, Wesper? Shit, alltså. Woohoo! Fan, man styr den själv där också. Den är svår då. Det är musik i alla fall, så mycket kan vi glädjas över. Alltså, det är inte lätt att träffa med den här heller. Åh, men släpp mig.
vänta, jag kommer ut ur det där. Vi fick ju in 3 grepp på raken där, av någon anledning. Nu trycker jag B när jag kommer i närheten av han. Och sen börjar jag marscha uppåt A. Nej, alltså enligt manualen så står det inte att du ska masha. Det står att du bara ska hålla inne knapparna. Men det står att man ska hålla inne en knapp och typ så här press direction bara. Så jag vet inte hur man spelar här, Jonken. Jag har ingen aning. Jag önskar att det var ett kontrollslaktarspel. För då hade jag i alla fall förstått mig på vad jag skulle göra. Men det här verkar vara något spel med någon konstig timing och grejer. Att man typ ska läsa av vart motståndarnas armar är och... Som sagt, Mo klarar av det här på 48 minuter. Och jag har inte fattat efter 38 minuter hur man ens spelar spelet. Så... ja... Någonting gör jag ju fel, det är en sak som är säkert. Kommer klara av det. Allt handlar om att lära sig spelet först. Han moddade spelet, ja. Han måste ha gjort det. Ja, han är god gamer. Det är därför. Han har klarat av 100 spel mer än mig. Jag tror inte han har passerat 1000 timmar spelat än. Han är natural born Gameboy killer. Alltså, hur bryter man ut när de har det i ryggen? Jag fattar inte. You can also grapple from behind. Atomic drop. Left, right or up. When you have control of your opponent in an attack, consider a tie-up. Once you have any tie-up, the following moves can be done. The finishers are not listed in manual. Each of them is myself listed and rested on sections. Again, the directions is not relative to your position. Left is always left.
till vår gubbe. Down left right. Down left right. Håll nere select och down left right, okej? Okay? Down left right, down left right. Tjena, Phoenix Storm. Down left right. I guess that, yeah, we can't do the finisher. We need that meter or something. Down left right. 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 Down. No, it's not gonna work. I don't understand this game. Down right. Up left up. Down right. Left down up. Frog splash. Attack or right. Cage moves. Basic moves. Grapple. Standing or walking. Interact button. Climb the corner. When you have controller opponent in a grapple, it's considered a tie-up. Break tie-up. Left to right. Irish whip. Power slam. Vertical suplex. Every version, all of them on read once, except for finisher by holding special and pressing three directions, all of them on tie up. Okay. Left, right, up. Right, up, down. Steve. Down, left, right. Down, left, right. Det finns jättemånga wrestlingspel på Gameboy. Det finns bättre än det här. Warzone-spel, vad säger jag? Superstar-spelen är jättebra. Hi there, E Bloody Candy. Give me a hell yeah. Thanks for the sub, E Bloody Candy. Have you played this game? I've played it for 45 minutes and I don't even know how to control the character. I don't understand anything about this. Down, left, right. Down, left, right. Oh, there we go. Now we did something. Down, left, right. There we go. Down, left, right. There we go. Come on. We got him, boys. E Bloody Candy's in the house. Now we got him. Down, left, right. Down, left, right. Oh, come on. Yeah, how do you cheese this game? Tell me. Down, left, right. We wanna beat it today, Bloody Candy. Down, left, right. Mm. Oh, how do we pin them? I need to write a note here. Down, left, right, so I don't have to check this up again. Down. Left, right, down, left, right, down, left, right. How do we pin an opponent? Special or down, all right. Oh, we got a password.
Looks like, yeah, it took Moe about the same time as well. We actually defeated the first guy here. Let's see if we can do it. What? I thought we were gonna beat down... whatever. Down left right. Mm. Come on, get up. Get up! And down left right. No! Mm. Down left right. Down left right. På tal om imponerande på gamen så kan video på YouTube värsta racing-spelet. Ja, ah, race driving. Ja, ah, precis. Högre framerate på gamen. Ja, ah, det där var jättedåligt. Herregud. Det var ingen bra spel. Det spelade vi igenom förra sommaren tror jag det var. Det kan jag inte rekommendera. Down left right. Down left right. Mm. No! Down left right. No. Nej. Yeah, so when we have the upper hand, we can do that. Yeah, we got this. We got this. Down left right. Mm. Yeah, second dude is down. Mm. Yeah. All thanks to the special moves. World champ, Undertaker. Yeah, we're 11th spot. Nej, jag glömde hålla in en select. And how are you doing, by the way, Bloody Candy? I'm so confuzzled about this game. So I'm having a hard time talking about other things than this game here. No. No. Press the wrong sequence. Down left right. Down left right. Mm. Down left right. Down left right. Right. Yeah, I can see. Jag ser det du snackar om, koltrasten. Man ser när specialaren kommer funka och när den inte kommer funka. Som där såg jag att jag hade övergreppet. Samma där. Så allt handlar om att typ masha på B när man närmar sig motståndaren så att man får den första interakten. Och sen när jag väl har fått övertaget så trycker jag den här kombinationen och då hinner han typ inte bryta sig ut. Och förhoppningsvis kan vi göra så här resten av spelet. Men besegrar inte Shawn Michaels precis? Eller vad händer? Får vi inte... The cheese. I don't know if this is the real cheese or not. But didn't we face... Why did we have to beat Shawn Michaels a couple of times? So we're 10th now. Yeah, new dude, alright.
Nej! To HBQ, what? I don't know, kind of looks like it, Mule. No, I don't wanna. No. God damn it. Yeah, we got him. So we got a new password there. New challenger. Hopefully the password means infinite continues. No! Down left right! Come on! Down left right. There we go. Down left right. Oops. My bad. Down left right. No. He's gonna get it. Yeah, I decided to make it like a career story mode, alright. Oops. Down left right. Oh, there we go. Down left right? Nope. Spook. Oh, men så coolt rasen du hade. Undertaker just be beating. Ah, I see. There's a story mode. Okej, så det händer nya grejer. On fire, Steve Austin to be the next champion. Jävlar, Undertaker går upp här, vet ni. Ingen vidare ös på publiken. Fan, nu är vi åtta, vet du. Jonken. Från 13:e plats till 8:e plats på 10 minuter. Damn. British Bulldog. Det går fort i wrestling. Nej. Det har varit den perfekta vinst. Nej, släpp mig. Försök inte pinna mig nu. Där har vi han, vet du. Bulldoggen, vad ska han göra? Första fighten mot Elden Beast. Ja, men då vet du. Då vet du att den finns i alla fall. Jag är Steve Austin. När detta kom ut var nog hockeyn NHL brutal. Ja, det är faktiskt helt sant, vet du. Digital forensic guy. Jag köper det påståendet. Det här var ett otroligt märkligt wrestlingspel. Kontrollen är alldeles för inte användarvänlig. Det här är inte bra. Så. Nej! Där. Jag har... Tack vare massa fix och tricks.
koltrastens kommentar som låg i bakhuvudet och grodde. Och att vi hittade specialattackerna. Så har jag förstått hur jag får in en attack. Och det är den enda attacken jag behöver. Det är liksom the finisher så att säga. Så flowet är att när man går upp till dem så ska man smattra på B-knappen typ. Om jag står med armen över hans arm, då har jag övertaget och jag får typ prioritet på min move. Om han har armen ovanför mig, då måste jag bryta mig ut, annars kommer han få prioritet på sitt move. Och när jag har armen ovanpå hans arm, då ska jag trycka select ner vänster höger. Och då får jag min special move som gör skada på han. Jaha, är det så grus? Ja, men precis, det var en olycka. Kolla så fel, du got lucky punk. Så det är otroligt ologiskt hur man spelar. Nu är det Triple H, jag vet det. Så där hade vi övertaget. Då lyckades vi starta tie-upen så att säga. Och nu, ja, står han sådär i ryggen. Nu är det bara chilla. Nu går in här borta. Boop, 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 boop. Där hade vi övertaget. Vi aktar oss. Vi försöker gå in. Där hade vi övertaget. Så jag kan ju göra andra attacker, men den här attacken gör så jävla mycket skada. Så varför? Varför gör en annan attack? Så, där. Och så har de ingen energi kvar och då pinnar vi dem. Ja, jag gillar det. Det är Superstars. Det är nice. I wish den funkade. I wish Empress. Så där hade vi undertaget. Så då fick inte vi göra någon attack. Där har vi undertaget igen. Får inte vi göra någon attack. Där hade vi övertaget. Ja, men precis. N64 och PS2 var ju en stor era för wrestlingspel. Och som du säger, framförallt N64. Känns ju fortfarande idag otroligt populärt i USA. Nej! Åh, hade vi bara fått in ett grepp där. Coolt att N64 har ett av världens bästa wrestlingspel. Nej, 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 nej. Nej, nej. Kom igen. Res på dig. Nej, där har vi inte grepp. Ja, du kan ju försöka pinna mig. Jag tror att man vet vad de pysslar med när de gör sådär. Nej, så flyttar han på sig. Nej. Sjukt att man helt plötsligt bara förstår hur det funkar. Jag och Kelle brukar köra Smackdown. Ja, precis, precis. Jäklar vad de där Smackdown sålde på game. De var ju högaktuella varje vecka, alltså. Nu jävlar, vi klättrat till 50-platsen här. Nej. Oj, det där var inte meningen. Jag råkar springa. Håller den idag. Nice. Sånt blir man ändå glad av att läsa. Kolla, man ser. Nu ska han hoppa, men han kommer inte komma hela vägen. Jag trodde vi inte för en halvtimme sen. Westby var den första som kallade ut 10 timmars spelet.
Fjärde plats. You got lucky punk. This time it won't be that easy. Aha, nu blev det rematch eller någonting här. Så det är ju värsta ambitiösa storyläget. Fatta att spela igenom det här med alla karaktärer. Jag fattade lite för sent att det var ett storyläge bara, så det blev att jag aldrig brydde mig om det. Smack. Skam den som ger sig. Känner, ja men precis. Mankind, han känner jag väl igen. Han har jag sett i såna här Cage Fighter-grejer. Man vet att storyläget är bra, men man inte förstår att det är storyläget. Have a nice day. Han var på väg till pelaren där, det såg man. Får lov att gå till pelaren om du vill. Rocky, vad står det? Maiva has just beaten Undertaker and become the new world champion winner. Steve Austin, international champion. Är vi trean nu? Ja. Jävlar vet du. Undrar hur många rematches vi kommer behöva köra sen för att klara av det här på riktigt. Ja, precis. Mankind igen. Calls a feud. You got my belt and I want it back. Jag förstår att publiken inte är så exalterad över de här matcherna eftersom att Stone Cold gör exakt samma sak hela tiden. Har man sett en match med han så vet man nej, exakt vad som kommer hända. Så Mankind är revanschsugen nu alltså, det känner man. Nej, varför gör jag så där för? Han bara, här bara. Smattra B, tryck select, ner vänster höger. Så. Det är inte så man spelar ett wrestlingspel. Rest in peace. Och select ner vänster höger. Akta sig. Smattra B, select ner vänster höger. Akta sig. Smattra B, select ner vänster höger. Akta sig. Smattra B, ner vänster höger. Nej, vad händer? Ner vänster höger. Där ja, då ja. Akta sig. Nej. Smattra B, ner vänster höger. Select och ner. Helt logiska kontroller. Fan. Det här är Cage här nu. Nej. Ner vänster höger. Nej, miss. Sen har vi rematches-grejer här nu då. Nej, vänta, det är Steel Cage. Vad är reglerna? Va? Nej, man ska klättra ut, va? Är det så det är?
Vad? Slog han i den? Okej, man måste typ pinna han i mitten eller någonting. Så han... Eller vad säger man? Måste... Va? Vad händer? Nej. Nej, man måste klättra där uppe också. Eller? Han slår ju i så att jag inte kan... Fan. Fan. Vad händer? Winner, winner, chicken dinner. Steve Austin is new WF champion. Okej. Mycket märkligt spel. Det tog exakt lika lång tid att förstå sig på hur man skulle spela det som att klara av det. Spännande. Vilken sjukt tråkig avslutning. Men det var kul att det var Steel Cage på den sista. Herregud. Ja, då hinner vi köra en raffle till här också. Innan vi tackar för idag. Då ska vi se här. Hoppas du var nöjd med genomspelningen där, Whisper. Den var... Ja, det var tur att jag kunde läsa mig till hur man ens styrde karaktärerna. Det här är ju... Det här spelet är ju ett praktexempel på att less is more. Det här var ju för avancerat, alltså, och inte bara för att vara Game Boy. Det här var för avancerat för att vara ett wrestlingspel från 90-talet. Jag förstår att wrestlingspel som kommer till senare har en helt annan sorts djup och grejer. Men ja, 10 av 10. Är du nöjd? Är du nöjd, Wesper? Så är jag nöjd. Det var gött att pricka av det i alla fall. Men vi har ganska många wrestlingspel kvar, va? Nu ska vi se. Det kan vi kolla. För vi ska ha en raffle till. Så vi vet vad vi ska spela efter Grus Oves Ninja Taro. Där har ni länken. Wesper, tack för GG såklart. Jonken, tack för GG. Siba, Erik, tack för GG. Jonsson, tack för GG. Ragway, tack så mycket för GG. Grus Ove, tack för GG. Kassettband. Tack för GG. Empress, tack så mycket för GG. Techbox North, tack för GG. Och Weird Wolf, tack för GG. Valbara spel, 50 stycken finns kvar. Under sport ser vi WWF King of the Ring, WCW Wrestling, the main event. Ring Rage också wrestling, eller skitsamma.